sekunder. Då rullar startbilen, klart för startlopp 6. Hundra meter kvar till start. Startbilen lämnar fältet. Det är galopp för ett Mazuco Buco. Till ledningen nummer 2, Green and Black. Här kommer även nummer 8, Entern GC. 8, Entern GC till ledningen. Några längder till nummer 2, Green and Black. Sedan nummer 7, Bravo Trival. Ur den första svängen, några längdes ledning för 8, Entern GC. Ut då som första häst i andra spår, nummer 2, Green and Black. Strax upp till 500 meter, strax nyledare 2, Green and Black, tar över 500 meter, kilometer till den här 13,0. Första häst i andra spår en bit ner, nummer 3, Daenerys, andra utvändigt för 9, Kung Bertil. Sedan fjärde invändigt för nummer 6, Who by Fire. Därefter nummer 10, Moonlight GG, sitter fältet återkommande. Nummer 1, Mazuco Buco. 1300 meter återstår. Ledning för nummer 2, Green and Black. Utvändigt nummer 3, Daenerys. Så ser ställningarna ut här när vi har dryga kilometern travad. 2, Green and Black passerar 1000 meter på 16,4. I rygg leder den 8, Entern GC. Ut nu i tredje utvändigt nummer 7, Bravo Trival. Fram då som trea på innen nummer 1, Mazuco Buco, lucka till 6, Who by Fire, 10, Moonlight GG. Dryga 800 meter återstår, ledning för 2, Green and Black. 3, Daenerys på utsidan, där finns i andra utvändigt nummer 9, Kung Bertil. Upp till passeringen 1500 meter, dit kommer man på kilometer tiden 15,9. Sex hästar återstår in i slutsvängen. 2, Green and Black är det som leder. 2, Green and Black. 3, Daenerys uppvaktar på utsidan. Ryggledaren 8, Entern GC. Andra utvändigt 9, Kung Bertil. Sedan 7, Bravo Trival som finns i tredje utvändigt. Nu har vi strax bara 300 meter kvar till mål. Ledning för 2, Green and Black. Då kommer nummer 9, Kung Bertil via tredje där bakom. 7, Bravo Trival mellan hästar. 1, Mazuco Buco. Inför upplopp så är det grepp i andra spår för nummer 3, Daenerys. 3, Daenerys har tagit över, jagas av nummer 7, Bravo Trival en bit ut i banan. Klart grepp just nu för nummer 3, Daenerys. Andra nummer 1, Mazuco Buco, men mot mål 3, Daenerys. See me creep down the stairs.
Resultat lopp 6. Här segrar 3 Dainerys och Johan Untersteiner. Tvåa blev 1 Masuko Boko, Viktor Rosleff och 3 nummer 9 Kung Bertil Peter Ingves. Årets följer alltså 3-1-9. Dainerys som är uppfödd av Ludvig Bergström i Västerås. ICKB i Uppsala är som äger. Johan Untersteiner tränar och kör. Johan Untersteiner. Grattis. Tack så mycket. Hur är det där ute? Det är bra. Hur bra var Daenerys? Ja, jättebra. Hon gynnar sig nästan av förutsättningarna bara för hon är ju inte så snabb men hon är väldigt stark. Och fel för avgång så fick hon tugga på sitt eget tempo och idag var hon bara bäst. Grattis. Tack så mycket. Vi har två ägare här också. Som valde helt rätt dag att vinna lopp på. Och som du ställer fötterna där. Ja, så gör du det. Vad heter du? Jan-Inge Blomgren. Hur mår du? Jag mår alldeles utmärkt. Det var ju värt besväret att åka hit. I det här vädret. Vad känner du under loppet? Spänning som vanligt. Det är bara så. Stort grattis. Tack för det. Daenerys vinner tillsammans med Johan Untersteiner.